hitta de där röda. Jag heter Anita men kallas för Lady Silver. Jag heter Mattias och kallas för Mattias. Vi ska skapa varsin kapselgarderob. Målet är att utmana våra shoppingvanor. Och förhoppningsvis kan vår resa inspirera dig att göra samma sak. Nu ska vi titta på skor. Det är kul. Det kan man inte för många av. Eller kan man det? Ja. Det är känsligt. Men hur många par har du, Emma? Jag har två par boots alltså för vintern, men sen tror jag inte att jag har så mycket mer än 20. Och den där var ju fin tycker jag. Snygg va? Väldigt. Jag gillar den där lite tjockare sulan. Men när du letar nya skor förresten, vad är viktigast för dig då? Liksom? Att jag får en sko som sitter skönt på min fot, det är superviktigt. Jag är rädd om mina fötter. Ja men det är klart. De ska gå länge till hoppas jag. Vilka var de senaste skorna du köpte? Ja, det är faktiskt ett par vandringskängor som jag köpte. Jag skulle precis ut på en liten långhelg. Jaha, i skogen. Du provar ut så du har fått riktigt bra grejer. Ja, men verkligen. De är supersköna. Jag har inte köpt några skor nyss, men jag behöver nya sneakers. Ja. Så då provade jag den här. Men ser ni inte lite klunsig? Nej, jag tycker det ser snabb ut. Jag vill ju vara snabb. Ja, då är det rätt skor. Finns det en sko som funkar för alla människor, alla typer av outfits? Jag är ju skonörd. Jag har väl en 40-50 par skor hemma, så att nej, kanske inte för min del så gör det inte det. Vill man satsa på ett par skor så hade jag satsat på något ikoniskt, något klassiskt. En vit klassisk sneakers till våren nu. Jag har ett par sneakers men nu är de omslut, så jag vill ha ett par nya vita. Men hur håller jag dem rena och fina? Det viktigaste är ju då att du börjar med att spraya med nyplenspray, håller uppe det en gång varannan vecka, framförallt Göteborg. Och sen att du kör en rengöring ganska ofta på den. Man börjar ner på sulorna och skrubbar rent den och sen går man uppåt lite försiktigare på ovandelen än på sulan. Skodeo som man sprayar i skorna också. För det vet vi allihopa att om man har fått sig på skor en hel dag så luktar de lite illa efter ett par timmar där. Och då kan det vara skönt. Hur länge kan de hålla då? Mina vita höll i 5 år tror jag innan jag tyckte att nu är det dags. Nu har de gjort sitt. Ja. Vad betyder kläder och mode för dig? En del av mig vill säga att det är superkul och ett sätt att kunna uttrycka sig på. Men en annan del av mig vill också säga något helt annat. Kläder är bara kläder. Alltså att det är liksom, det syftet är att hålla oss varma eller liksom sådär. Ja. Håller du med? Ja, det gör jag verkligen. Vet du vad, nu har vi faktiskt fått ihop en helt egen kapselgarderob. Ja, vad spännande det har varit. Och nu ska vi se om det fungerar. Ja. Prova vår garderob. Jag tror det kommer funka. Jag verkligen. Vi har fått så mycket kött på benen nu. Mycket kött på benen men få plagg i vår garderob, kan man säga. Ja, precis.